I swing in profile somewhere there. He's in the first one. I thought so. I was like, I thought he was joking the first time. Yeah, me too. You should have played it off, though. Jävla rävhål, hvis du kjører noe, Karin. Det ett helvete av musik, Karin. Det Ja, jag vet jag begriper ju fan inte vad jag gör där på. Jag har ingenting att göra egentligen. Sitter i gravmaskinen och piggar stein och nynnar för mig själv. Har mycket mer.